Goddag mina grisvänner. Mycket prat om mina kojor. Många vill se hur jag gjort. Och givetvis har vi sålt en hel del och vi säljer. De ligger på 3995 inklusive moms. Så här ser framsidan ut. Lucka med droppkant. Sidan har givetvis ingenting, men där kan man ju sätta ett plexiglasfönster om man vill. Baksidan väljer vi alltid att göra tät. Sen har vi dörren. Där har vi också dropplist. Enkla lås. Vanlig träbit. De är fjäderbelastade. Och säkra att när de trillar ner, att de inte kan blåsa igen när du sitter där inne. Det kan vara rätt skönt att behöva slippa och ringa någon hjälp. Så här ser kojan ut. Den är byggd av två tankar alltså. I taket har vi då taklukan. Skulle man nu glömma taklukan och det regnar, så är det inga problem, för vattnet kommer att rinna ut. En liten enkel bänk som man kan få. Samma princip här på låsningen av lukan. Två träbitar, en i vardera sida. Håll upp lukan. Gör man så här. En liten träpinne. Ja. Vad mer kan man säga? Trevlig koja, underhållsfri. Den här kojan ska väga till en äldre farbror. Så den här ska vi utrusta lite extra. Som kommer komma i nästa film. Dela gärna och visa era vänner. Så här ser de ut. Ha en trevlig eftermiddag allihopa.